Bert Karlsson, välkommen till fredagsintervjun. Ja, tack. Ja, hur var det att komma in som den ovälkomna gästen? Ja, men jag tycker att vi skapade ganska många kompisar faktiskt där direkt. Vi var ändå företagare egentligen. Det är lite skillnad faktiskt på det här som har hänt nu mest. Ja. Det finns lite mer att ta på. Du vet, flyktingpolitiken kom in mycket senare för våran del. Den fanns ju inte då när Bengt Westerberg lämnade toffan. Inte alls? Nej. Varför lämnade han egentligen soffan då? För att han inte gillade demokrati. Han gillade inte att det kom någon annan som lade sig i hans politik. Jag hade ju haft honom, han hade ju haft mig som förebild på många år och kommit till Sommarland och varit där. Och sen blev vi osans för att jag är på två frågor och som inte han var överens om dem. Och vi hade en debatt faktiskt på ett köpcenter jag hade byggt precis utanför Sommarland. Och där vi debatterade då. Och då sa jag till honom på scen att om inte du vill göra någonting åt det här så får jag starta ett eget parti. Och vad var det här i det fallet? Vad var det här i det fallet? Vad var det som han inte ville göra något åt? Det var en fria konkurrensen faktiskt för livsmedel som var det viktiga. För vi hade ju fått nej precis. Kommunerna hade ju vetorätt på den tiden. De kunde ju liksom ta antingen ICA eller KF. Och vi var ju utanför och vi ville ha en frifräsare som sänkte priserna. Mm. Och de sa nej till det. Och det var en viktig fråga för mig bland annat. Men det är ändå svårt att få ihop liksom att det var klassiskt borgerliga, får man väl ändå säga, företagarfrågor som skulle göra Bengt Westerberg så avvokt inställd till Ny Demokrati och till dig och Ian att han reser sig upp under valnatten och går. För det var ju inte så han själv sa då. Nej. Det handlar ju om populism och sådana saker. Nej, ja, men det var ju skitsnack. Han var ju förbannad bara helt enkelt vi starta. Han trodde ju inte på oss att vi skulle komma in överhuvudtaget när jag talade om att då får vi starta ett eget parti. Då fnös han ju bara. Mm. Det är ju samma inställning han har haft även nu, du vet. Jag menar, det är ju han som har kört bort Sabuni till exempel. Det är ju hans grupp inom Folkpartiet eller Liberalerna som har jobbat emot hela tiden. Ja, de är, trots att de är rätt små så är de väldigt uppdelade, Liberalerna. Men har ni snackat om det där någon gång efteråt, du och Westerberg? Det har ni väl gjort, va? Nej, jag vägrar överhuvudtaget att prata med honom för att han är inte demokrat. Och det sjuka var ju när Dagens Nyheter tog med han i någon grupp som skulle diskutera demokratifrågor. Han var ordförande, tror jag, till och med. Mm. Ja, men det var ju skämt alltså. Som han skötte sig sitt jobb på Röda Korset, det var ju skrämmande. Han var ju mer rasist än någon annan har varit i Sverige. Vad menar du med det? Alltså Röda Korset? Jo, men alltså, han jobbade ju på Röda Korset, tog bort en anställd som var invandrare och satte dit en kompis istället. Mm-hmm. Ja, det där känner jag inte till. Men jag känner ju till alla de där frågorna. Men när du säger att han inte skulle vara demokrat, det är ju en tuff anklagelse förstås. Om han nu... Ja, han är inte demokrat. Men är du demokrat och liberal? Jag tog den diskussionen faktiskt med Gyllenhammar. För att han hade ju stoppat mig enligt uppgift på Volvo att göra föredrag. Han var också folkpartist. Ja, precis. Mm. Och då tog jag upp, jag träffade honom på Grand Hotel då för några år sedan. Och frågade varför skulle inte jag kunna prata på Volvo för om företagandet? Ja, men det har inte jag stoppat sen. Det nekar han ju till totalt alltså. Och han fru la sig i diskussioner också. När Liberalerna står för demokrati och fria ordet. Ja, men det, man måste ju leva efter det också. Och det tycker du inte att Bengt Westerberg och andra liberaler har gjort? Nej, inte den gruppen som är utanför. Sabuni kände jag ju väl genom min kamrat på som hon bor ihop med ifrån TV. Lennart Persson. Lennart, ja. Just det. Vi har ju gjort mycket jobb ihop och så vidare. Han vet ju var jag står. Och han berättade ju bak hur man jobbade i Liberalerna emot henne. Hur gjorde man då? Och visst är det sjukt att en färgad tjej inte kan vara ansvarig för Liberalerna. Det är sanslöst. Du har ju svaret redan där. Men var det är ingen som har gjort analysen att det hade att göra med hennes afrosvenska bakgrund? Nej, men det var ju så. Och hur då? Nej, men det var ju så. Tyckte inte det var fint nog att hon kom in och tog över. Handlar det inte om politik? Jag fick känslan av att det som var emot henne var att hon ändå var öppen för samarbete med SD och sådär. Nej, men hon var ju... Man kan säga att hon sa ju samma saker som Johan har sagt. Och du ska veta, i vår kanal här, Bert Svärd, tog vi upp det här att tyvärr måste vi byta ut henne. Och jag hade Johan förslag redan då, långt innan han blev vald.
Jag visste att han var den enda som kunde få de här grupperna någorlunda på samma nivå. Och vad var det de gjorde, menar du, för att motarbeta Sabuni då? Nej, jo, den andra gruppen motarbetade hela tiden. Den förlorade ju i valet där. Ja, de hade ett jättelångt sånt här partilandsmöte. Det var precis på håret. Jag menar, om det var 59, 40, 41 eller någonting, så om du förstår mina 49, 51 eller någonting, så var det ungefär så. Det var uppdelat på mitten ungefär. Så men när Johan kom in så hade han ju Mission Impossible egentligen. Ja, men han lyckades ju. Han har lyckats jättebra. Men varför lyckades han? Jo, han bytte sida. Och det var ju där de här andra i andra gruppen ville. Mm. Men det hade ju hon gjort också, ju bytt hon sida. Hon hade gjort det, men det var ju som Batra. Hon var för tidig. Mm. Det var någon som hade spekulationen angående Annie Lööf nu, att om Centern ska byta sida så är det, då ligger man i vinnarhålet om man struntar i att bli partiledare den här gången och skickar fram någon annan och byta sida, och sen kommer man in och skördar. Tror du det? Nej, men alltså, hon trodde ju på fullt allvar. Jag hade diskussion med Martin Ådahl vid flera tillfällen och han pratade bara om den här agendan som SD hade, som ingen kände till medan de tydligen. Och jag hade en debatt i TV också med honom i Filipstad där. Mm, just det, det såg jag. Och då var han så jävla glad att jag sa att det bästa vore för Sverige, det var S och Moderaterna. Socialmoderaterna, som jag brukar kalla dem, för skillnaden i politiken är lika med noll. Mm. Jag menar, Magdalena, hon var ju stenhård när det gäller flyktingpolitiken nu, alltså skulle förändra alltihopa, till och med hårdare än vad de andra hade sagt. Mm. Men du skulle förorda en sån här stor koalition då? Alltså, det tycker du vore det bästa för Sverige? För Sverige, kort tid, så tror jag det vore det bästa. Hur kort tid då? Nej, men jag tror att risken är att Socialdemokraterna äter upp motståndare. Mm. Jag menar, varför satsar LO så mycket pengar i ett parti när hälften av medlemmarna inte tillhör Socialdemokraterna? Ja, de röstar i alla fall inte på dem. De röstar i alla fall inte på dem. Sen vilket parti de tillhör. Nej, men hur kan det vara möjligt? Att varför går de in? Varför ett fackförbund går in och tar parti? Jag förstår inte det här. Det har väl historiska skäl mycket? Ja, det är klart det har. Mm. Självklart, men det är ju, den tiden den är ju förbi. Vad skulle de göra då, LO? De skulle inte vara politiska överhuvudtaget. Men då har ju Socialdemokraterna inte så mycket pengar längre. Nej, precis. Ja. Det är där makten sitter. Mm. Ja, lotterierna också. Känner de mycket pengar? Ja, det är också sjukt att ett parti får driva lotterier och inte andra. Mm. Om vi går tillbaks till 30 år igen då, och om du försöker minnas, vad var det svåraste att komma in i riksdagen som helt grön då, och dessutom förvandlas från kampanjorganisation, kan man väl säga att ni var i valrörelsen, till att börja nöta riksdagskorridorer och lägga motioner och sånt? Nej, men jag var inte involverad så mycket i de grejerna, men jag var ju med i de viktiga frågorna, så att säga. Jag satt ju i kulturutskottet, och jag är glad för att jag gick med på att Bingolotto skulle kunna vara möjligt att köra. Det var ett av de beslut du deltog i. Man ville ju stoppa Bingolotto till och med. Mm. Men det var ju faktiskt Bertilsson, en moderat, som då var en medlare till oss. Och han lurade mig lite faktiskt, alltså. För att han gjorde ju business själv med den här killen som hade Bingolotto. Mm. Men det är skitsamma. Han gjorde ett bra jobb där i alla fall och fick igång Bingolotto, som självklart skulle finnas, tycker jag. För föreningslivet hade ju varit en katastrof att få lagt ner. De körde ju olagligt i Göteborg länge, du vet. Mm. Men Bingolotto är all ära, men om du zoomar ut lite, vad blev ditt liksom legacy politiska? Vad fick du gjort? Nej, men negativt var det ju som företagare. Du kan ju inte vara politiker och vara företagare om det är fel parti. Och hur drabbade det dig rent konkret? Ja, det drabbade mig med jättehårt. Min bank till exempel, så mina förbindelser, Bo Dockered, som jag då inte gjorde som han sa. Vi satt på möten så här, och han sa rent ut att om vi ska ställa upp på dig, så får du ställa upp på oss. Och vad handlade det om alltså? Bo Dockered. Ja, alltså vad handlade det om att du skulle ställa upp? Nej, men det var ju att deras skulle favoriseras hela tiden. Och Dockered fick jag ju bort till slut från banken. Han hade ju ambitioner att ta över efter Olof Johansson. Mm. Bo Dockered gjorde allt för att svarta ner Olof Johansson, som var en mycket bra person och som vi hade bra kontakt med. Dockered tillhörde alltså Centern och LRF? Han var Centern och hade ambition på att... Det var ju samma förhållande där som en organisation som stöttade ett politiskt parti. Mm. Alltså, det är ju absurt att alla är köpta. Alla partier i stort sett är köpta på olika sätt av intressen. Moderaterna har industrin, och Folkpartiet hade akademiker och lika lärare och liknande som då stöttade. Och du hade sossarna på facket och så vidare. Och Centern då på
på jordbrukarna och så. SD då? Va? SD. Vadå SD? Ja, vem stöttar dem? Ingen. Folket. Så de får inte några pengar, vad du vet då? Eller inte vad du jag tror. Vet. Nej. Jag kan säga att jag förstår den här diskussionen som han hade, som han har fått skit för efter att han inte gjorde någonting åt den här diskussionen om de här pengarna de fick. Och han sa hela tiden att vi var emot det förslaget. Jag förstår det. För ingen vågar ge SD stötta utåt sett SD. För då är det paria. Är det fortfarande så skulle du säga? Det är fortfarande så. Mm. Men om du återigen skulle svara på frågan vilken som var din främsta insats under de här korta tiden som du var politiker, vad fick du gjort? Vår främsta insats var ju det här med livsmedel, vi fick igenom det sen. Vi fick igenom lägre moms på turistnäringen. All turistnäring utom min egen. Mm. Den såg han till att stoppa. Men däremot skidbacken och allt fick förbättra moms. Mm. Vi var emot vårdnadsbidraget som KD kom med. Som vi hela partiet föll på egentligen för att vi hade några överlöpare som gick i Ians spår. Ian hade ju fått lämnat då. Men han var ju kvar i riksdagen fortfarande och mobiliserade 4-5 stycken så de röstade igenom. Ja, det ni då. Bidrog ju faktiskt till, alltså Ny Demokratis röster bidrog till att det blev vårdnadsbidrag. Det var hela den frågan. Ja, okej. Okay. Ja, och sen sprack ju hela partiet. Vi hade ju varit med, vi hade ju sagt ja först. Alla var överens och sen lyckades Ian, tack vare Bildt, och övertyga dem över natt. Löntagarfonderna var tyvärr hjälpte till. De skulle vi aldrig gjort på det här sättet. Vi hade en idiotisk grej när vi köpte stridsvagnar som fortfarande står kvar i Tyskland. Tror. Vi skulle köpa begagnade stridsvagnar enligt Bildt som var viktigt. Jag tror aldrig de lämnar Tyskland ens en gång. Löntagarfonderna, då tänker du på vad pengarna tog vägen va, in i de här olika stiftelserna. Är det det du menar? Ja. Mm. Men om vi släpper det nu då, det var ju trots allt en kort tid och det var länge sedan. Och det var Eliassons bror som var styrde där. Han startade ju Atle och Bure, du vet. Är du Holtback? Ja. Mm. Och han skulle ju då bli, det skulle användas på ett speciellt sätt, men det blev ju vanligt börsnoterat företag. Det var ju meningen att det skulle satsa på nya företag och så vidare. Mm. Men det blev ju inget utav det. Mm, jag minns mest KK-stiftelsen som visst, var ganska skandalomsusad på den tiden. Men om vi går till nuet då, det luftas ju en hel del oro nu. Kanske mest i medierna från olika ledarskribenter och det är kändisar och sådär. Det talas om att demokratin kan vara hotad. Och ja, att men det människor... stod ju i tidningen idag eller igår om att det var inte någonting på det sättet. Det är skitsnack om du tittar på andra länder som har varit i samma situation. Så har det inte varit några problem. Och titta på Danmark, det är ju nästan... ett land som vi borde titta mer på. Jag konstaterar bara att det är många som hela tiden luftar det här och säger nu går vi mot PK-samhället brukar jag kalla. Det är så skönt att man har vunnit över PK-samhället som är i Stockholm i stort sett. Men tror du att man har det då? Alltså kampen pågår väl här och nu? Nej, jag tror de kommer förlora i 180. Och hur skulle det gå till? För att de har ju, jag menar om vi nu ska, det är svårt att säga exakt. Ja, men de kan inte ljuga över folket. Folket har vunnit. Den här striden som har varit, det är mellan storstan och landet. Landet vann över storstan. Och varför blev det så? Och jag kan lova dig, hade inte Magdalena kommit in i bilden så hade det varit en jordskredsseger. Så tack vare henne så höll de siffrorna låga? Säkert 4-5%. Mm. Förra gången köpte de ett antal röster, 3% ungefär. Genom att de sprang på alla förorter och tog röster som de lovade då. Att vi är de enda som vill att ni ska stanna kvar. De andra vill slänga ut er. Sån retorik körde de. Vad skapar det för samhälle? Jo, ett polariserat samhälle. Och det håller kändisarna på fortfarande med och skapar ännu mer. Men ska vi inte ändå testa och försöka ta deras oro på allvar och tro att de faktiskt på riktigt är oroliga? Vad tror du att de är oroliga för? Jag tror inte det är ett skit på det. Det är bara ett sätt att försvara den politiken som har varit. Jag sa så här inför valet. Jag tog inte ställning för något parti. Jag sa, ställ frågan till er själv. Fungerar samhället? Jag var ju ute med Ebba Busch förra valet. Mm. När hon låg på 2% och vi lyckades få 6,7. Då hade jag en lista på 20 punkter. Och det var allting som var i samhället. Det var polisen och det var sjukvården och tullen och allt det där. Idag är den listan 100 som inte fungerar. Mm. Det är ju nästan inget som fungerar. Och varför har det blivit så då? Ja, de har ju inte tagit tag i problemen för de har bara motarbetat SD hela tiden. Mm. De har ägnat sin tid åt att bara argumentera emot SD att de är farliga. Men om du säger att landet vann över PK-etablissemanget. Ja, såklart. Varför tycker landet att det här är rätt väg att gå då, om man säger? Men de drabbas ju av problemen. De drabbas ju när diesel är uppe i 25 kronor.
De drabbas ju när elpriserna är som de är. De drabbas ju av nedläggningar. Ta bara den här jävla idiotiska grejen de körde med etanolen som de skulle införa. De köpte brasiliansk sockerrör för att skapa den, framförde det som retoriskt med att vi skulle använda skogsprodukter, vilket var ren bluff från början till slut. Där man tvingade bensinstationer i Norrland att slå igen för att de inte satte in sådana pumpar. Alla skulle ha den pumpen som försåg folk med den bensinen. Ja, det är inte så många som köper etanol nu längre. Nej, det gick inte. Det var ju ingen, för det första var det dyrare. Den här oron likväl, den finns ju där, och SD har sina, alltså de är ju ändå födda ur vitmaktrörelsen. Och BSS, det är de ju. Jag säger så här, det finns säkert saker och ting att diskutera bakåt i tiden. Det tror jag säkert. Men det finns ju ännu mer i Bondeförbundet. De hade ju ett partiprogram som var rent nazistiskt. Men det var så länge sedan. Ja, men det spelar väl ingen roll. De pratar ju om bakgrunden, det är bakåt i tiden. Rötterna pratar de om. Rötterna måste väl vara ifrån den tiden, även när det gäller SD. Men vad säger du om alla SD:er som gång på gång avslöjas med olika grejer och blir uteslutna? Absolut, men det finns i alla partier kanske. Det finns problem. Pedofiler hade du ju i mängd, till exempel Centerpartiet. Du har mördare, du har rånare, du har alla möjliga i olika partier. Men de har, precis som vi, fick vi en massa idioter. Jag menar, jag hade ju en nazist i partiet som kom ifrån Kalmar. Som var ren nazistiskt tänkande. Jag hörde i en annan intervju som jag lyssnade på vägen hit ner till Skövde då, att Dragan Joksovic satt in... Det kände jag ju till väl. Han hade ju rum bredvid mig. Ja, men vadå? Satt han inne i riksdagshuset? Han satt i riksdagshuset, kan du tänka dig. Och vem hade släppt in honom där? Det hade en partimedlem till oss, en kriminalare, en höjdare i den delen, och som hade då startat ett parti. Och fick ett rum på riksdagen. Det är inte klokt. En politisk vilde då alltså, typ. Ja. Från ert parti från början. Men det där var ju ett stickspår. Men det du säger är att partier som växer väldigt fort då... Det var ett jätteproblem. Och hur ska man göra för att inte dra till sig en massa galningar? Nej, men då får man ju rensa, det har de gjort. Men sen finns det säkert fler att rensa bort. Jag är mycket kritisk för många idioter de har och hur de beter sig och så vidare. Det där återtåget som de gjorde helt idiotiskt var en idiotisk grej att göra. Men de står ju för, de vill ju det. De vill ju ändå att återvandring ska bli... Ja, men det är en annan sak. Ja. Men det var ju ungefär det han sa, fast på ett raljant sätt. Ja, det var så, men det förvanskar ju sig media naturligtvis, för de ville ju vilseleda hela tiden. Men han sa väl här kommer återvandringståget, nästa stopp Kabul. Jo, men just det. Och det tyckte du var fel ändå? Nej, det var fel. Men det behöver inte vara så tydligt för folk. Folk vet vad det handlar om. Men var felet att de sa det eller att de tycker det? För att de tycker väl ungefär så? Ja, men tycker får de gärna göra. Ja. Det får vara upp till varje. Det kallas demokrati. Men de får inte säga det på det sättet? Nej, inte på det sättet. Det var lite för mycket, tycker jag. Och varför? Alltså, men de behöver inte betona det på det sättet. För att... Nej, men jag tycker inte det. För det är, i och med att de får media och de som är emot det här hela tiden förändringar, då får de vatten på sin våg. Så att det är osmart PR? Det var osmart. Okay. Väldigt smart. Men om vi skrapar lite på det här, att Sverigedemokraterna är ju äntligen framme vid sitt mål då. De kommer faktiskt att kunna få bestämma på ett eller annat sätt. Om vi återigen jämför med Nydemokrati, så drev ju ni frågor då som minskad offentlig sektor, minskat politiskt inflytande över människors liv, alltså minskat statligt inflytande, sänkta skatter och inte minst då kraftigt minskad flyktinginvandring. Om man kollar på vad som har hänt under de här 30 åren sedan ni satt i riksdagen, lyckades ni påverka någon av de där frågorna? Nej, Reinfeldt förstörde nästan det mesta. Var det han som... Reinfeldt ville vara ett parti, fast han var sju partier. Okej. Han ville inte ta strid på facket. Han ville inte ta strid överhuvudtaget med Socialdemokraterna. Allting sånt la han ner. Men jag roar mig med att kolla just på flyktinginvandringen sen ni lämnade riksdagen, om man ska säga då. Det har verkligen gått... Då var det ju högt. Det låg på i snitt 40 000 där vid 91 ungefär, uppehållstillstånd beviljade. Sen när man går fram till 2000-talets början låg det i snitt på 60 000 och sen kommer man till 2010-talet så blev snittet dubbla det, 120 000. Och det här samtidigt under en period när ungefär hälften av svenskarna hela tiden har tyckt att det är en dålig idé. Ändå har det blivit så här. Varför? Det var ju framförallt att de gick ihop med Miljöpartiet. Det gjorde ju Reinfeldt först och sen tog ju Socialdemokraterna. Du vet, jag hade diskussioner med båda fraktionerna.
Både Morgan Johansson på S-sidan. Jag var uppe och ville göra om flyktingförlängningar till folkhögskola. Och Ylva Johansson tyckte det var jättebra idé. Jag fixade fram en kommun som var beredd att göra den första flyktingförlängningen som folkhögskola. Och sen fick hon läsa i tidningen att jag skulle ut med Ebba Busch. Då bröt hon alltihop. Så var är vi nu ungefär i tid? Ja, det var den tiden när jag slog ut med Ebba Busch. Okej, okay. Hur många år sedan är det? Ja, det var ju inför valet förra gången. Inför förra, var 4 år sedan alltså? Ja, men okay. Lite mer än 4 år sedan. Mm. Sverigedemokraterna kom in i riksdagen 2010, 20 år efter Nydemokrati kom in. Hur har de då lyckats påverka politiken i sin riktning under de här 19 åren? Ja, de har ju låtsats att de inte har påverkat någonting, men de har ju påverkat jättemycket. Om man tittar på vad Socialdemokraterna säger idag, så är det ju otroligt att de har granskat vad de säger egentligen idag. Vad Magdalena säger och sa tidigt, även under Löfvens tid, att vi kan inte ha det så här. Men det sjuka är ju, och det har varit, jag har en pizzabagare ifrån Armenien. Han har försökt att stanna i 5-6 år. Han har 2 barn här och de är födda i Sverige. Han har ett jobb hela tiden. Samtidigt får han besök av 2 partier där han bor som säger att ja, vi vill att du ska få stanna. Ja, men kära Gud, ni håller ju på och försöker utvisa mig. Du vet, de har ju ingen... De har ju ingen connection med Migrationsverket, hur de beter sig. Jag kan säga att Migrationsverket är bedrövliga, det är lotteri oftast. De här som vill jobba i Sverige ska få stanna och vi kan ta in fler. Och det fanns ett bra förslag till Centern en gång tiden som de höll på att haverera, som hon fick avbryta sin semester, om du vet det, från Bard. Ja, just det. Där han sa fri invandring. Men vad sa han? Fri invandring, men försörjningskrav. Det är jävla skillnader. Det var lite annat i det där förslaget också, va? Polyamorösa äktenskap. Absolut. Och allt möjligt. Men just den biten på fri invandringen var ju det vi borde ha. Du, det finns ju valhemlighet i Sverige, men fråga inte förbudet. Vad röstar du på det här valet då? KD. Ja, ah, just det, du var ute med Ebba, okej. Okay. Jag röddar med Ebba, för hon måste ta bort, måste göra som Norge och Danmark har gjort på sjukvården. Det måste bort ifrån regioner. Det kostar 1,7 miljarder bara på löner till de här människorna som har blivit över i riksdagen. Det är ju ett avskältningsplats för misslyckade politiker. Ja, var inte det det värsta med Nydemokrati egentligen? Va? Var inte det värsta med Nydemokrati, hur det slutade? Att liksom spillrorna av Nydemokrati klängde sig kvar. Jo, men det var ju en massa stollar också. Så. Jo, men det... De blir partiledare. Boväng var ju en, han håller ju på fortfarande. Men jag tänker att de stannade kvar så länge för att klämma ut de här pengarna. Ja, ja, det är klart de gjorde. Jo, men det var ju hela er grej. Ja, men det var ju inte, det hade ju inget med landstinget att göra. Nej, nej. Nej, men det hade jag pratar om landstinget när de får uppdrag att sitta där i lika många år som du sitter i riksdagen med förmåner som är enorma. Jo. Titta, granska det tycker jag du ska göra på hur mycket förmåner de får ut, alla de här som sitter i landstingen. Det ska gå till sjukvården precis som de pratar om när det gäller friskolor. Friskolor är helt rätt att sätta åt ekonomin, det tycker jag är helt riktigt. Men det beror ju bara på att staten inte har haft någon kontroll. De är så jävla korkade, staten, så de ringer först till de här friskolorna och säger på nästa vecka kommer vi och granskar. Och de direkt satt in extra lärare. Jo, jo, det är klart. Men tycker du att den här diskussionen då, om du nu tar upp den, om marknadsskolan och friskolan... Den kan finnas om den kontrolleras. Och vem ska kontrollera och hur... Det ska staten göra som de borde ha gjort. Vi har Riksrevisionen och de är totalt jävla värdelösa. De skulle kontrollera Migrationsverkets dåliga affärer. Och vi bestämde 5 man skulle komma ner till mig och jag skulle lämna ut allt. Det blev stopp på det. De hade skapat en egen organisation. Den fungerade 1 år. De skulle alltså granska sig själva på Migrationsverket. Jag menar, det är ju sjukt. Och med just Migrationsverket har ju du haft en hel del strider. Ja, de är missköter allting. Om vi då tittar på valresultatet som du hela tiden har varit inne på här, eller vi har pratat om. De har alltså dubblat då SD, väljarstödet, eller tredubblat till och med på bara 12 år. Det finns inget parti i modern tid i Sverige som har varit i närheten av en sån långsiktig och stabil uppgång.
Så vad beror det då på att de andra partierna inte har lyckats övertyga de här 1,3 miljonerna att de är ett bättre alternativ än vad SD? Men de kan ju inte hela tiden ljuga att problemen inte finns. Det är ju det de har hållit på med. Och anklagat den andra sidan att de är ute med lögner när folk själva kan se att lögnerna är ju som samma taktik som Putin har använt nu. Men, exakt samma. Men det har de väl slutat med, får man väl ärligt säga. Nu så benämner ju alla problemen. Men det gjorde de inte för ett år sedan. Så nyligen? Nej. Och vilka problem pratar vi om då? Med alla problem med för mycket invandring och så vidare. Jag har ju själv jobbat med det här, så jag vet ju diskussionen hela tiden. Då hade ju den där Färm till exempel åkte runt hela tiden. Och jag försökte ha en dialog, en vettig dialog, så att man skulle kunna få ordning på det här, så man tog hand om folk. Men de tog ju aldrig hand om folk. De behandlade dem som möbler på Ikea som gick sönder ibland och som de skickade ut som de ville. Så att du tror kort och gott att misslyckandet med förnekelsen utav sanningen om invandring, ja, då, det är huvudsakligen absolut. Det. Och varför dröjde det i så fall så länge innan folk röstade som de gjorde då, om de tror? Jo, men de ser ju att det här går åt helvete. När det kostar över 100 miljarder om året och de säger att det inte tar för sjukvården eller tandvården, ingenting. När folk står i kö, de kan inte operera, så de kan inte laga sina tänder. Det är klart, de ser ju det här till slut. Och de går inte på det här att det inte påverkar. Så var och en är ju inte dum i huvudet. Det här är ett jäkligt viktigt val att folk gick inte med på att bli lurade igen. Och nu ska ju de få vara med och bestämma då. Vad sa du? Nu ska Sverigedemokraterna få vara med och bestämma. Hur lätt tror du det kommer bli? Nej, men det är, de kommer nog att vara förnuftiga. Jag tror att Åkesson ändå är förnuftig och tror att och håller tillbaka vissa grejer, men de viktiga bitarna kommer han nog kräva. Men tror att han kommer att få gehör också? För att det är ju hela tiden den här diskussionen från Liberalerna som helst inte vill ha med dem alls. Ja, men de kan inte hålla. Då antingen får Liberalerna lägga av och lämna riksdagen. Och nästa gång i så fall, om Liberalerna sätts ställa till det, då är de borta för all framtid. Ja, då är det här regeringsalternativet också dött i och för sig. Ja, absolut. Mm. Så du tror att de kommer att låta Sverigedemokraterna få inflytande i ungefär i paritet med så stora som de är? Nej, men sakfrågorna som de har pratat om innan tror jag de kommer att kunna påverka. Och vad tänker jag tror att de får backa på vissa grejer och vissa formuleringar, det tror jag. Men vad tänker du, att då, hur mycket inflytande kan de få då, över en sån fråga som invandring till exempel? Ja, det tror jag nog att alla partierna är ganska överens om att du måste förändra det. Till och med Magdalena. Mm. Har insett det här för länge sedan. Du kan inte hålla på och ljuga och säga att det kommer in 30-40 tusen när det inte gör det. När anhöringsinvandringen kommer på alltihopa och berättar inte sanningen. Jag förändrar, men hur mycket? För att det är klart att alla verkar... Men de kommer inte kunna kräva fullt ut vad de skulle vilja, det tror jag inte. Nej. Jag tror att han är för smart för det. Men den dagen de har med ännu fler röster, då kanske de kan göra det. Men de har ju redan, de är alltså... långt mer än dubbelt så stora än vad Liberalerna och KD är tillsammans, va? Ja, men om man bara tar... Ja, men de kommer aldrig gå efter det. Titta på vad Vänsterpartiet har påverkat. Titta vad framförallt Miljöpartiet har påverkat, som inte hade 4% höll på att åka ur. De har ju styrt hela politiken överhuvudtaget. Ja, och enligt den logiken borde ju Sverigedemokraterna då styra politiken ännu mycket mer. Det tror jag inte. Och varför inte? Nej, jag tror inte det. Jag tror att han är smartare än så. Jag känner ju till Louise ganska väl, hur hon har skött Sölvesborg. Alltså som Jimmy Åkessons exfru. Va? Jimmy Åkessons exfru. Ja. Mm, och vad det har varit kanon. Det fungerar. Titta på Landskrona. Där är det ju Liberalerna och SD. Mm, jo. Ja, men titta på hur det har fungerat. Det har ju fungerat jättebra. Skulle du säga att Landskrona är ett fint exempel på hur det kan funka då? Alltså? Men det är ingen som vill vi titta på det naturligtvis. Vi vill ju inte titta på även på Sölvesborg. Jag hörde ju debatten mellan Sölvesborg och Södertälje en gång i tiden när Boel talade om hur viktigt det var att följa regeringens direktiv. Då sa ju hon att jag följer mina medborgare som har valt mig direktiv istället. Mm. Och vem har lyckats? Boel är ju en katastrof i Södertälje då. Det var ett tufft utgångsläge hon i och för sig kom in i. Det var väl ett rätt tufft utgångsläge hon kom in i. Jo, men hon har ju förvärrat det ytterligare. Genom att verkligen tillfredsställa regeringen mer utan okritiskt ta till sig alltihopa. Men om vi kollar på Sölvesborg då, om du säger att det funkar så bra där, vad är det framförallt som du imponeras över? Det har ju funkat, de är ju till och med Socialdemokraterna har inget att klaga på ens en gång. Jag har ju pratat med flera av de här där nere. Jag har ju pratat med deras samarbetsparti. Det är ju ett litet parti
De behöver ju inte dem denna gången. Det räcker ju med två partier nu denna gången. Moderaterna är jättenöjda. Det är en invandrare som är chef där nere på, dessutom på Moderaterna. Oavsett hur mycket inflytande SD får så är det ju många på regeringskansliet till exempel, tjänstemän och sådär. Du minns hur det var förra valet, de skrev det här protestbrevet eller de reste sin oro för vad det skulle kunna innebära för människors lika värde och så. Ser du framför en sån diskussion? Lika värde, jag förstår inte vad de menar med. Jag bara citerar dem. Jo, men jag förstår det, men jag förstår inte vad de menar med lika värde. Nej, jag gissar att de, som vi har varit inne på flera gånger, tänker skulle de förfölja dem? Det är ungefär som den här, vad heter han, artisten gick ut med att nu fick färgade sig upp här nu för de är skjutna i ryggen. Timbuktu, ja, tycker du? Mm. Det är ju skrämmande att då artister som Jill Johnson går på en sån grej. Det är ju för fan och polariserar precis det de håller på med i USA. Med Trump i spetsen. Jo, men det, vi kan tycka vad vi vill om det, men det är ju så att det är många som har den här oron eller låtsas av den. Ja, men vad är det för oro de är? Jag känner kommunalrådet i Essunga, han ökar sin andel nu, han är moderat, färgad. Mm. Mm. 41% fick han denna gången. Ja, och vad... Han är invandrare. Ja, jo, men det kan svart. Det finns ju många invandrare som röstar på SD. Det. Jag menar, varför delar de upp dem i grupper och säger att den gruppen, det är ingen som är emot invandrare som vill sköta sig. De är emot de kriminella invandrarna. De som inte ser rättvisa förhållanden med kvinnor till exempel. Jag läste en artikel igår, tre invandrare som skrev om, är det någon som är rasist så är det ju Vänsterpartiet och även de andra två partierna. Miljöpartiet och så vidare. Det är ju de som hela tiden försvarar de här som fungerar som Iran gör. Men hedersrelaterade. Jag glömmer aldrig när det hände det här brottet i Uppsala när hon blev döda. Jag kommer inte ihåg vad hon heter nu. Fadime. Ja, och då stod Mona Sahlin och hon skulle göra så mycket. Hon gjorde inte ett skit. Hon bara pratade. En del har väl gjorts i och för sig. Vad säger du? En del har väl ändå gjorts. Vilket då? Ja, men man har ju hedersrelaterade grejer är precis lika illa som det är. Den som är, jag känner ju sådana som har fått gömma sig. Mm. De får gömma sig, inte familjen. Varför visar man inte ut den familjen som inte rättar sig efter de regelverk vi har i Sverige? Det är ju det som är felet att vi inte har ställt krav på sådana saker. Men, det är ju det som de har... De flyttar ju hela tiden fram vad de kan göra. Men om vi tar det som ett exempel, att man då, för någon, om man nu ska skärpa politiken jättemycket så måste man ju göra saker som kommer att möta protester. Och det där har ju en grej som har föreslagits då och då, att familjen så att säga kollektivt ska få ta ansvar för vad en familjemedlem ställer till med. Hur rimmar det med någon slags rättssäkerhet? Nej, men det är ju det man, de gömmer sig bakom de som är kriminella. De har ju nytta av den lagstiftningen vi har och hur vi tolkar saker och ting i Sverige. De har ju nytta av det. Det är ju det de utnyttjar hela tiden, de gömmer sig bakom. Men skulle du acceptera om du hade en vanartig son som begick en massa kriminella handlingar så skulle du få skaka galler för det? Ja, jag skulle få ta försvars om inte jag har gjort någonting. Däremot om jag inte är helt oskyldig och försökt. Mamma till exempel som försökte och stoppa den här polismordet. Och det är ytterligare någon mamma som har försökt även där som här skedde nere i Skåne. Du menar föräldrar som pratar med socialen och vill ha hjälp? Ja. Precis. Mm. Det är gränsen. Har de inte gjort det och försökt, då ska de inte vara kvar i Sverige, det kan jag säga. Då representerar de inte Sverige. Vi ska ta hand om alla invandrare som vill kämpa och bo i Sverige, som rättar sig efter svenska regelverk. Vänta du för en nyans kommer in och ska förändra massa grejer som inte en politiker har sagt någonting om i detta. De är en fara, kan jag säga det. Han fick ju inte ens plats i Centerpartiet. Du kan ju fråga alla, vi pratar om tjänsteman till det. 20 tjänstemän har slutat hos Centerpartiet. Varför? Ställ frågan till dem. Ja, varför? Jag pratar med dem. Men du vill inte säga vad de sa? Jo, men alltså, hon har ju kört över dem där också. Ja, nu ska Annie Lööf har ju haft en dominant ställning. Nästan en diktator. Nu ska ju hon avgå då, så att det kommer något nytt. Ja, visst, jag vet det, men det var ju det enda sättet för hon att göra. Hon hade ju inget val. Men om vi till exempel tar det där som du nämnde om att de som sköter sig, de ska vi ta hand om och de som inte sköter sig ska åka ut. Absolut. Är inte de allra flesta människor, inklusive du och jag, någonstans mitt emellan? Liksom, jo, man sköter sig vi halvbra. Vi behöver inte vara hårdast och hårda, men vi ska sätta ner foten och säga att det går inte i Sverige att bete sig så här. Jag pratade med någon nu som hade tagit in invandrare som är på vård
på fängelset. Och han sa att de är inte intresserade av vård överhuvudtaget. De är inte intresserade. De vill bara komma ut så fort som möjligt. Sen sitter vi och gör rabatt till dem till och med. Mm. Det är inte klokt. De behöver inte ens sköta sig. Nej, det här är alltså om man inte ställer krav snart. Och det gäller inte bara det. Bidragsbiten måste vi också ställa krav på. Märk väl att SD är inte för att sänka A-kassan. Men fusket är de förbannade på. Vad ser du framför dig för samhälle som växer fram nu? Du pratade själv om polariseringen och jag ser i alla fall inga tecken på att den kommer minska snarare. Nej, men det beror ju på de andra på andra sidan som håller på hela tiden. Det här PK-samhället som håller på nu och inte gillar den här omvandlingen som skedde. Om vi bara för resonemanget skulle acceptera din beskrivning, tror du det finns någonting som kan få det så kallade då PK-etablissemanget att sluta polarisera? Nej, det kommer ta hela perioden tills de visar någonting. Nu får de visa någonting, de här som är ansvariga. Mm. Och det är viktigt att de gör det. Men de kommer, på alla håll. De kommer granskas hårt och det kanske jag, i vissa fall orättvist också. Stoppet borde vara vid när de väljer talman och det borde vara en sittande. Hoppas inte SC tror att de ska få in en Söder. Är det så orimligt då att de får in att de ja, får det någonting? Ja, tycker jag. Han passar inte där. Nej, men vi har en jättebra kille, då ska vi behålla den. Låt sen alla de här politiska tillsättningar som har varit alldeles för många. Alldeles för många. Utan några som helst krav. Titta på hur de har skyddat Dan Eliasson, säger jag. Vilka skandaler han har varit med om, både på det ena hållet. Han trotsade covid-restriktionerna. Han brydde sig inte om sådana grejer. Men då fick han ju gå. Också. Ja, gå. Vad innebär det? Han har samma lön fortfarande och sitter där uppe i kansliet. Mm. Vad är det för ansvar att gå när du ändå får samma ersättning? Ja, det är väl en slags vanära du drabbas av, jo, som kan vara väl så jobbig. Han har ju varit i tre olika ställen och gjort bort sig på alla. Men vad bygger du på att han skulle skita i det? Det tror inte jag. Vilket då menar du? Att bli liksom att få avgå i van, någon slags vanära. Nej, men varför ändå missköter han sig på tre olika jobb han haft? Det var väl framförallt det sista. Men han var även på misslyckad på Migrationsverkets sida och polisens sida. Ja, inte mer misslyckad än att han blev befordrad ju, eller fick nya uppdrag. Men han skulle införa någonting som ingen trodde på. Han lyssnade inte heller där. Han körde bara. Vilken myndighet pratar vi om nu? Vad sa du? Pratar du om polisen? Polisen, ja, okej. Okay. Jag pratade med han efterträdare och det han sa, det hade han fått sparken för sån kritik han hade mot honom, så var inte klokt. Mm. Men om vi backar tillbaka till den förra frågan om det här polariserade samhället som vi ser växa fram nu. Den har media ansvar för. Och hur ska media då i så fall? De får sluta med att ta fram varenda idiot som finns här. Jag får mängder av idioter som har sett till mig som vill läsa föra ut en massa budskap som inte är kloka. Mm. Jag skulle aldrig gå på det ens en gång. Nej, men medierna funkar ju som medierna gör. Bara vill sälja lösningar. De är de mest oansvariga som finns när det gäller den biten. Men är det realistiskt att tro att medierna skulle förändra sig? Nej, jag tror inte det. Jag tror att det kommer ta ett tag innan det går över. Men vad ser du framför då? Låt säga att det faktiskt att de lyckas med saker, den här nya regeringen. Och till slut... Då tror jag fler kommer tänka efter. Det var ju som jag erbjöd Marlena Ehrman när hon diskuterade invandrarfrågan. Jag sa, jag fixar en lägenhet nere i Göteborg till det. Jag fixar det också faktiskt. Till Bergqvist och hon. För de gick ju in i diskussion och pratade om de här kriminella som var det här. De hade ingen aning om någonting överhuvudtaget. Och det var i början på de här problemen. Mm, Malena Ernman och Kjell Bergqvist. Ja. De var väldigt, det var ju där i 2015 kanske ungefär. Ja. Och vad var det du gjorde, sa du? Du skaffade en lägenhet? Nej, men de pratade ju om någonting de inte kände till. Då är det ju bättre att man flyttar till verkligheten och bor där i 14 dagar och ser problemen. Var låg den här lägenheten? Va? Var låg lägenheten? Ja, det låg i... Jag kommer inte ihåg, det var Bergsjön jag hade fått den lägenheten. Okay, men de var inte så sugna på det? Nej, kanske? De var inte intresserade. Och vad är sens moralen av det då? Det är bara att de vill inte se verkligheten. Så enkelt är det, då blundar man. Men det är ju ganska mycket begärt om någon som lever ett härligt liv i precis. Stockholms innerstad och bosätta sig i Angered. Det är precis det handlar om. Jo. Det går an att ha massa kritik. Kjell Bergqvist gör däremot väldigt mycket bra grejer. Det måste jag säga. Han har verkligen ställt upp på mycket grejer. Så jag kan inte kritisera honom helt. Men jag tycker att ändå man ska lära sig verkligheten innan man pratar.
Men det du är inne på här nu, det är kändisopinionsbildning. Det var ju ganska mycket sånt inför valet. Jag vet inte om du såg det. Det var många Instagram och inlägg. Ja, det är så jävla många kändisar som pratar om någonting de inte kan. Det är bättre om de sjunger och håller käften. men de har väl också rätt att yttra sig? De kan vara rätt ute, men de får inte vara på det sättet som de utnyttjas i propagandasyften. Jag tittar bara på min lilla som jag hjälpte till karriär. Sara Larsson gick ut direkt och talade om att nu jag stötte om Vänsterpartiet. Hon hade ju ingen aning vad de stod för egentligen. Hur vet du det? Att hon inte hade en aning om det? Nej, men det har man inte. De har ingen aning om det. De pratar så dumt. Så de vet ju inte vad de står för. Jag skulle vilja ha gjort ett reportage när någon har gått in och valt och frågar dem. Vad valde du? Ja, jag valde det här partiet. Men vilka frågor då? Vad var det de står för? De vet inte det, folk. Det är löpsedeln de går efter. Jo, men det är väl den demokrati vi har. Alltså... Jo, men man vet inte mycket om man tar parti för Vänsterpartiet när hon är feminist dessutom. Mm. Man kan inte bara säga att man är feminist. Man måste verka för det. Det har inte de gjort överhuvudtaget när det gäller de invandrartjejerna. De låter dem diskrimineras fortfarande än idag i Sverige. Men jag tolkar dig som att du vill göra ett reportage där man går ut och liksom grillar vanliga väljare och frågar vad vet du egentligen om det här partiet har röstat på? Ja, det är intressant att veta. Det reportage borde de göra. Det skulle vara väldigt intressant att veta. Och vad ska man göra med den kunskapen? Nej, men man kunde bara berätta om att de måste börja ta reda på saker och ting innan. Jag tycker det fanns... Janne Kjellman var i USA och fick ett förslag att man skulle godkänna som medborgare med allmänna frågor innan man fick välja. Då börjar vi närma oss någon slags expertstyre då? Nej, inte. Det är väl normalt att du vet vilken partiledare du röstar på överhuvudtaget. När man inte vet det ens en gång. Mm. Men det är väl en del av vår frihet att vi får vara hur okunniga som helst. Jo, men det har gått helst. För långt i Sverige med det här. Men vad blir konsekvensen av det då, menar du? Jag tror inte det blir några konstiga konsekvenser överhuvudtaget att du ställer krav på saker och ting. Nej, men vad blir konsekvensen av att folk inte fattar vad de röstar på? Om du sitter på styrelsemöte var du än sitter och du inte har en koll på vad du bestämmer. Det är ju samma sak. Men okej, om det är så som du säger att de allra flesta har inte en aning om vad de röstar på eller varför, vad avspeglar i så fall valresultatet? Där SD gick framåt jättemycket. Det håller jag med om. Alltså, de har naturligtvis upplevt saker och ting som de tror att det här partiet har. Medan de andra har stått och ljugit och sagt att det är inga problem. De är bara problem för demokratin och de ska visa ut folk och så vidare. Jag menar, det är ju väldigt sjukt att springa i tappekongerna och säga att ett annat parti tänker visa ut dig. Hota helt enkelt. Mm. Tror du att du kommer in till ett område. Det är ju precis samma som Ali Khan nu som har styrt hela valet istället. Klanledaren i Göteborg. Men tycker du att just den retoriken skulle vara så mycket mer skamlig än den som andra partier har? För jag menar, det ligger ju ett korn av sanning i det att SD vill utvisa mer än alla andra partier vill. Så det är väl inte helt bortåt? Nej, vad är det de vill visa ut? Det har jag aldrig sett i alla fall. De har sagt så här, återvandring frivilligt. Jo, men de vill ju ha en hårdare policy när det gäller utvisning. Ja, men det vill de, men det vill alla partier. Jo, men de vill ju mer än de andra. Jag vet inte om de vill mer än Socialdemokraterna. När jag har hört på Magdalena så tror jag inte det är en stor skillnad. Mm. Om vi avslutningsvis pratar lite om själva Sverige då, vart vi är på väg. Vi pratade om polariseringen, men vi har ju också en situation där andra länder som kanske har beundrat Sverige länge och beskrivit det som ett bullerbyland och allt funkar så bra och så. Den bilden har ju krackelerat en del. Har jag i alla fall krackelerat överhuvudtaget på allt. Och varför det? Och varför har det gått så fort, tror du? Jo, för att man inte har sett verkligheten. Man har ju ljugit om verkligheten för att det parti har nytta av att verkligheten är något helt annat. Det är ju det det handlar om. Lögnen hela tiden har styrt hela debatten. Man har ju inte varit inne och tittat på när de började direkt. Ja, vi samarbetar med alla partier utom det partiet. Och sen var det ett parti som sa att vi samarbetar med alla utom vänstern och SD. Men det blev ju inte så mycket av det sen. Det är ju likadant idiotiskt som hon, dörrmattan i Vänsterpartiet. Trovärdigheten på henne är ju lika med noll. Hon säger att om de inte jag får sitta i regeringen så kommer inte jag gå med på dem. Vad är det hon ska gå till då? När hon sitter och säger att hon kommer gå emot allt som de andra säger. Ja, hon visade att hon menar allvar när hon fällde det där marknadshyrorna. Nej, inte ett skit. Vadå då? Nej, men jag tror inte på henne överhuvudtaget. Hon har bara sett ultimaten som hon aldrig kan leva upp till.
som sagt, när det gällde... Ja, statsministern någon gång, ja. Hade de ju möjligheter, naturligtvis. Ja, de gjorde ju det. De gick ja, det vet jag väl. Men ja. De fick ju ett utbyte där på ett politiskt framgång som de tyckte. Ja, men då menar jag, då helt tomma ord var jo, det inte. Jo, men det är ju en utpressning. Ja. Det, om hon inte, till slut så har det inget... Det är som Putin idag. Håller på med sina kärnvapen och alla hotar och grejer. Det är ju samma sak om du hotar hela tiden Socialdemokraterna att om inte vi får vara med i regeringen då kommer vi att fälla dem. Vad ska de gå till då? Ja, det, vi får väl se. Det finns inget att gå till. De har ju sagt nej till andra sidan. Mm. Då har man ingen trovärdighet i det läget. Men tillbaka till den bild av Sverige som andra länder har och den bild som vi som bor här kanske har. Frågan var egentligen varför har den förändrats så snabbt då? Om du skjuter en om dagen då får du en förändrad bild. Mm. Vi är ensamma om i världen att ha den situationen. Värre än alla andra länder. Kanske inte värre än Mexiko. Så. Inte värre än Mexiko än så om länge. Om vi jämför med sådana länder. Ja, jo, du sa alla länder ja, i världen. Jo, men jag säger att de normala länderna har ju inte det här. Mm. Nej, så är kriminella ju. Länder är ju, då räknar jag inte ens en gång. Mm. Men är det bara det alltså? Är det, ja, det tror jag. Skjutningarna de som är hela grejen? Jag vet, det blev ett jävla liv när Trump sa att det händer i Sverige idag. Mm. Och sen var det inte den dagen det hände. Och då gick man på det här media. Mm. Han hade fel. Istället för att tala om alla de andra dagarna. Jo, jag minns det. Det gjordes till och med någon slags trycksak som jag såg som hette Last Night in Sweden med olika vardagliga händelser. Då skulle man låtsas om att det här inte var någonting problem överhuvudtaget. Och varför gör man det då i så fall? Vad sa du? Varför gjorde man det? För nu gör man ju inte det längre faktiskt. Det kan vilket man inte då? Påstå. Jag förnekar det uppenbara om vi säger så. Nej, jag vet inte varför det är ärligt talat. Ja, men det var väl att de hade ju sagt en sak att det var inte på rätta sätt. De har ju sagt att sjukvården fungerar. Den fungerar inte. Det ser ju folk efter ett tag. De har sagt att tandvården fungerar. Den fungerar inte idag i verkligheten. Tullen fungerar inte. Det ser de ju också. Att de åker rätt ut från Sverige. Det är det enda landet. Det går ju till och med på nätet. De talar om att åk till Sverige. Där kan du åka med varorna rätt genom tullen. Mm, och om det nu är så. Varför har vi blivit just i Sverige så slappa eller vad man nu ska kalla det? Ja, vi har tagit mer hänsyn till den som utför problemen än den som drabbas. Men varför? Vi har ju ändå, ja, jag förstår inte vi det. Har ju ändå byggt upp ett ja, av världens mest framgångsrika. Det är så otroligt det här. Men i sin iver att inte få in ett nytt parti så var det tillåtet med allting att förneka. Och nu är ju det här partiet trots allt som har pekat på alla de här sakerna och beskrivit Sverige i ganska mörka färger. Nu är ju de, nu är de där. Nu får vi se, nu får de bevisa. Jag är den som kommer att vara mest kritisk överhuvudtaget mot dem. Mm. Och se till att de sköter det här nu. Och du tror det ändå, eller tror du någonting? Ja, jag tror att de kommer vara rätt för nu. Jag tycker att Jimmy Åkesson är en ganska klyftig person. Men du är inte imponerad tillräckligt av honom för att rösta på honom? Nej, jag känner ju inte alla där som kan styra det. Mattias Karlsson tycker jag också är en jättebra grej. Jomhoff till exempel, han skulle bli artist hos mig tidigare. För länge sedan? Ja. Han hade något syntband? Han hade syntband då. Var det bra? Ja. Mm. Men du röstade ändå inte på dem så bra. Du röstade ändå inte på dem så bra tyckte du inte de var. Varför röstade du inte på dem då? Nej, men jag gjorde en like-version. Jag kan säga att hade jag röstat på SD så hade jag blivit märkt. Okej, så är du så rädd av dig liksom? Nej, rädd. Så fungerar folk. Ja, så du är inte beredd att ta den risken då? Nej, men jag driver företag som är beroende av folk utifrån. Därför får man vara försiktig. Jag drev en gång tidigare när jag blev drabbad av en bankdirektör. Mm, och du nämnde ju det, så det var Ny Demokrati-erfarenheten. Ja. Men du menar att om du skulle... Det är fortfarande kvar ännu värre. Så om du skulle... Jag sitter och pratar med Stockholm i brand och... det är ingen idé att prata politik med dem. De är så jävla förstörda där uppe. För de har en version. Precis som Putin har. Min kompis här, han är ryss. Och han försöker prata med sina släktingar. Det går inte att prata med dem heller. De är så påverkade av det Putin har sagt. Så de tror på det. Och vad är likheten med Stockholmsfolket? Ja, det är samma sak. Hur då? Förneka verkligheten. De men har inte koll på väl? Verkligheten. Inte längre väl? Jo då. Och vad är det de förnekar som... Ja, men det var ju bara förra veckan jag hade diskussioner. Och då tog de upp sådana här grejer som återtåget till exempel. Mm. Och att man inte hade agerat på det här med fusket med bidrag och så vidare. Alla hade gjort någonting men inte SD. Det låter som att du tror att Sverige skulle funka bättre om det skulle styras från någon annanstans än Stockholm egentligen.
Det tror jag. Ja, och vad är det som gör att... Nej, men du blir förstörd. Du vill bli anpassad i samhället. Mm. När du kommer till... Jag kände ju det själv. Du kunde inte vara den person du egentligen var. Den kan vara på fiket i Skara, men inte i Stockholm. Och vem ska man bli i Stockholm då? Och varför är det så i så fall? Ja, det vet jag inte. Det kommer alltid finnas i Stockholm, men vi kommer aldrig komma ifrån det. Men själva tänkandet måste vi komma ifrån. Jag menar, det är ju så de styr jordbruket. Det är klart de blir förbannade i Norrland när Stockholm har talat om hur många vargar de ska ha och så vidare. Mm. Och hur de ska behandla gruvnäringen och så vidare när vi behöver batterier till våra bilar. Men du får inte gräva efter dem i Sverige. Då ska jag skicka dem till Afrika med 12-åringar som är i gruvorna. Det är ju färdigt. De vill blunda. Men jag brukar säga till det här. Handlar du på Hennes & Mauritz? Handlar du på Kappahl? Handlar du på Ikea? Ja, säger de. Hur fan kan du göra det? De utnyttjar barnarbetare och grejer över hela världen. De utnyttjar andra delar av världen för vi ska få billiga varor. Då tar de inget ansvar när det gäller deras egen plånbok. Men stockholmare brukar ju sägas vara ganska trendkänsliga. Skulle man kunna tänka sig att trenden växlar så till den grad att stockholmare blir värsta Sverigedemokraterna till slut då, tror du? Nej, det tror jag inte. Så länge det är ju, du ser ju hur man har röstat i Stockholm. De röstar ju på ett helt annat sätt i Stockholm. Jo. För de har inte upplevt samma sak. Mm. En sak som jag har trott eller har tänkt att liksom, förutsättningarna är väldigt egentligen goda för i Sverige, det är det som hände i Frankrike, att det dyker upp ett helt nytt parti med personer som inte kanske är kopplade till någon rörelse. Ja, men lite. Nej, som men, Nydemokrati ja, var faktiskt. Men då är vi återigen när man bedömer och tror vad de gör. Inte vad de presterar. Jag menar, Macron har ju inte varit så populär, det kan jag säga. Ja, han blev ju omvald åtminstone. Ja, det blev han, men det var knappt. Jo, men min fråga till dig är egentligen så här. Tror inte du att det, om några smarta personer som är hyfsat populära skulle dra ihop ett parti, att de skulle kunna få rätt många procent i nästa Ja, år? Om Göran Persson till exempel som drar igång någonting, då tror jag på faktiskt att det ska gå. Nå, han är ju för sig liksom kopplad till ett parti, men jag tänker kanske folk från näringslivet... Jo, men han var ju realist många gånger. Jo. Så honom gillade du? Ja, gillade han jättemycket. Mm. Men du tror... men det har ingen med partifärg, utan det är vad man presterar. Mm. Men alltså, tänker fortfarande att han är på något sätt socialdemokrat och skulle aldrig utmana sitt eget parti kanske? Nej, det skulle han inte göra. Men jag tänker... Du har en som gör det, Jan Emanuel, som jag var mentor för just i riksdagen. Just det, precis. Han utmanar och talar om precis som det är. Jag är inte socialdemokrat idag med den där de kör. Mm. Det är akademikerparti som styr alltihopa. Det är akademikerna som har tagit över alltihopa. Men... du tror inte, eller tror du, att ett sånt parti skulle kunna bli väldigt framgångsrikt? Eller, alltså... Ja, om du hittar vettiga personer. Självklart, men det är inte... politik är ju inte lätt, alltså, det kan jag säga. Det kommer alltid finnas några som tycker att man ska göra på något annat sätt. Mm. Jag ser ju vad jag får in på mejl. Det är ju inte klokt ibland. Alltså. Vad får du in på mejl då? Ja, de är inte kloka. Vilka? De är ju värre att vara Trump på. Politikerna? Nej, folk som hör av sig. Ah, men vad är det för folk? Alltså ja, de vill berätta. Direkt demokrati som de tror att var en... Ja, men det är så dumma grejer som inte fungerar i verkligheten. Det är så lätt att säga att man ska göra på ett sätt. Ja, ni gjorde ju, alltså, det var väl lite idén med din demokrati att nu ska folk från verkligheten komma in och driva Sverige utan byråkrati och sådär. Men då måste ju få in rätt personer och det fick vi inte. Nej, så det är svårare än man tror. Nej, ja, fy fan vad svårt det. Mm. Vi hade 4 tjejer i vårt parti, alla var osams. Mm. De kan ju börja där. Okej, du låter lite upp. Är du optimist eller pessimist inför framtiden egentligen? Nej, jag har ju varit väldigt pessimistisk, alltså att vi inte ställer krav i Sverige. Att vi inte förstår att vi kan öppna kassan till hela världen. Att vi tror att vi ska gå före alla andra och strunta i miljön i andra länder. Och sen tror att vi ska införa det här som drabbar folk här. Det går inte att börja i den andra. Jag tycker plastkassan är det bästa exemplet. Här visar man på hav som hade plastkassar till förbannelse. Nu kom en undersökning från FN. Vilka var det ifrån? Jo, det var från Asien. Mm. Hela högen. Mm. Ja, men de använder ju bilder idag för att lura folk. Folk går inte in och tittar hur är det egentligen. Du menar att många trodde att det där var plastpåsar i Östersjön då, eller? De trodde det. Ja. Okej. Okay. Och det är det de debatterar. Mm. Men är du optimist eller pessimist när det gäller Sveriges framtid? Jag tror att på något sätt att det här var brytningen, att nu kommer ett parti
som de var tvungna att lyssna på, och att alla partier skärper sig på detta front. Du tror det? Ja, det tror jag. Så att det här kommer att stå i historieböckerna? Ja, jag tror det. Och du nämnde ju Danmark som exempel. Ja, Danmark är ju ett bra exempel på hela tiden. Man använder ju det till och med i argumenteringen. När man pratar om politiken, nu ska vi bli som Danmark. Det var inte jättemånga år sedan Danmark var den stora skampålen. Nej, precis. Men de har ju vänt den biten. Och sossarna i Danmark, om jag inte minns helt fel, deras invandringspolitik numera, det är ju att man ska, om man söker asyl där så ska man få vänta i Rwanda, och får man asyl så får man stanna i Rwanda. Det är alltså Socialdemokraterna. Ja, jag vet att de är hårdare. Ja, men det där är väl extremt hårt. Ser du framför dig att de svenska Socialdemokraterna... Men det är som fängelse, till exempel. Vi har inga fängelser. Vi var inte förberedda. Fast de sitter och kräver massa i riksdagen och genomför i regeringen att vi ska öka straffen. Men de har ingen förvaring på dem. Jag säger så här, köp fängelseplatser i andra länder. Det var ju, var inte de på väg att göra det i England? Jo, det fanns sådana förslag. Och Danmark har väl varit där också? Varför är det ingen som försöker driva igenom privata fängelser för? Ja, det var jag inne på. För jag hade ju såna, jag hade köpt några fängelser. Jag hade tillgång till några fängelser i Sverige som var nedlagda. Mm. Nej, det var ingen som var intresserad av det. För det kräver en lagförändring, eller hur? Och den tror du inte kommer? Jag tror att den kan komma faktiskt. Jag tror det faktiskt. De kommer att få tänka om i mycket. Till sist då, Bert, några avslutande personliga frågor här bara. Vad i ditt liv så här långt är du mest stolt över att ha åstadkommit? Ja, men det är ju klart att det kommer ju till det jag byggt, alltså skivbolaget. Vi hade 30% av marknaden ett tag för Skara. Det var ju också en strid emot storstad. De nobbar ju, tyckte det vi höll på med, det var skit alltihopa. Vilka artister lever kvar idag, alla program och så vidare. Det är mina slagerartister alltihopa. Jag vann Melodifestivalen 18 gånger. Så det är det du är allra mest stolt över? Ja, det är klart som fan att jag är. Alltså vad vi gjorde här i Skara, jag samlade alla de bästa. Så skulle man samla ett parti, alltså de allra bästa på olika fronter och kunskap och så vidare. Då tror jag man hade kunnat gjort något bra i Sverige. Om vi vänder på frågan då, vilket är ditt livs största misslyckande? Ja, misslyckande var att jag gick in i politiken, för det drabbade mig hårt. Så det ångrar du? Ja, nej, det gör jag inte. Nej, men det misslyckades. Jag gjorde någonting som var unikt, och jag tycker det är roligare att dö och ha gjort något unikt än att inte göra någonting och vara grå. Och bara säga som alla andra. Allting är bra. Och vad ser du allra mest fram emot? Vad ser du allra mest fram emot nu? Ja, jag ser det fram emot att den här regeringen gör vad de säger. Så får vi se om det blir så. Säger Bert Karlsson. Stort tack för att du var med i fredagsintervjun. Ja, tack så mycket. Spännande. Hej.